Igår då kom beskedet att Jokkmokks marknad ställs in för första gången på 416 år som den inte arrangeras, åtminstone inte i sin vanliga form. Vi har nu med oss Jokkmokks kommunchef Monica Lundqvist. God morgon Monica, hur var det att ge det här beskedet? Ja, men god morgon. Ja, det är klart att det var ju ett jättetråkigt besked att vi förändrar marknaden det här året. Vi ställer ju inte in den, men vi gör en annan typ av marknad. För det är ju jättemånga jokkmokkare och även människor i hela världen som har längtat efter marknaden. Den blir ju digital, Monica. På vilket, eller hur ska ni lösa det? Hur kommer det att gå till? Ja, vi tänker oss att vi ska göra en plattform så att de handlare och knallar som brukar vara på Jokkmokks marknad ska få länka till sina egna hemsidor och sälja sina varor på det sättet. Men också en del där kulturarrangemang och utställningar och annat, föreläsningar och sånt som brukar finnas på Jokkmokks marknad också ska finnas med. Så vi önskar ju att de arrangörer som har varit tidigare också kommer det här året. Men det är ju en sån här särskild känsla med marknaden då. Kommer ni på något sätt att få in den här härliga marknadskänslan fast digitalt? Kommer det ens att funka? Vi kommer ju aldrig att kunna göra den känslan som den riktiga marknaden erbjuder. Det går ju inte. Men vad vi vill göra är ju att visa också hur det kan vara. Vi kommer förstås att titta på bilder och filmer som vi har sedan tidigare marknad. Så att människor ska känna att vi åker till nästa marknad. Det här kommer att bli spännande. Vad betyder det för bygden då att det blir så här i år? Det är ju Jokkmokks marknad, det är ju en stor inkomstkälla för många företag. Och det är klart att de kommer att påverkas, så är det ju. Och även människor som bor i Jokkmokk. Många har ju före och efter Jokkmokks marknad att året går på det sättet. Just det. Ja, lycka till med den digitala marknaden och så hoppas vi att det är tillbaka nästa år. Jajamän. I vanlig form. Tack ska ni ha. Tack så mycket.